Och så ser jag att liksom, de är utländska. Okej, okay, så det är såhär, ja, do you want a bag? Mm. Ja. Nej, det är det jag kör med mammas. Fan, för att mamma är ju... Ja, nej, fan. Ja. Är hon sån väldigt asiatisk dräck, eller är det... Hon är ju från Vietnam, så självklart... Ja, okej. Okay. Men jag följer att det är folk som inte är som... Det är liksom... Det är forskjellig från folk till folk. Sån, jag personligen kunde inte... Alltså, Kim, jag följer ju sån extremt massa asiatisk dräck. Inte? Har du så gärna fan till? Jag ville faktiskt sagt att när jag hade sett det på gott så hade jag bara med en gång att syma, okej, du är utländsk liksom, person. Han är half breed. Ja, det är det vi alla. Nej, jag fyller om bulgarsk breed då, men... Nej, men det är liksom för mamma och pappa, alltså, 50-50. Ja, ja. Då är det helt sant, alltså. Hoppe. Jag tvivlar på att mamma har haft en annan... Jag är ganska säker på att mamma är sikker på sexualiteten. Åh, satan, hur fan jag överlevde det där? Vad i fan? Jag menar på att hvis det hade varit en sån för mig barn som är för mig fött av för mig... Kan det vara bone marrowen till för mig... Nej. Nej, jag tvivlar.